och välkomna till Morningstar. Vet ni, jag ska dela ett bibelord som jag har läst, som jag har haft. Ibland när man läser Bibeln och man stöter på ett ord eller mening som man tycker är bra, då kan det vara så att man faktiskt får tänka på det och bära på det och så i några veckor. Och det har jag gjort, och det står ungefär så här att tänk vilken... jag ska faktiskt ta fram det på mobilen, så läser jag det rätt och riktigt. Det är ju det bästa, Bibeln är det bästa, för det är Guds ord. Och det är så han talar till oss. Okej. Då har vi Bibeln här. Och så står det så här. Se vilken kärlek Fadern, alltså pappa Gud, har skänkt oss. Att vi får kallas Guds barn, och det är vi också. Och så slår mig så här att vi kan vara massa grejer. Man kan vara polis, man kan vara astronaut, och man kan vara präst, och man kan vara lärare och sådär. Men först och främst, alltså absolut först, så är vi Guds barn. Och vet ni vad jag tror? Det är det bästa. Det är det allra bästa. Mycket bättre än att vara, ha någon titel, eller vara en polis, eller vara högt uppsatt bland massa människor. Så här. Utan det absolut bästa är att få vara först Guds barn, först och främst. Och det är vi också. Det var dagens Morningstar. Hej från mig i Söderhamn.